tredje attacken som jag fick förut. Boom! Stunnad! Ja, sa du inte någonting om va? Ja, vi kunde ta dem här igen. Nice. Så, då är vi klara med de två questerna. Ska vi tillbaka till antagligen goblinen som vi hämtar questen hos. Goblinen och en till G-Fire på. Welcome! Ska vi nu för någonting då? G, säg vad vi ska göra. Vi ska prata med Delora Lionheart vid... Ah, det är antagligen vid skeppet. Nice, nice. Ta dörren och sån här på vägen. Boom. Oh, nu kommer några stycken. Nu, Turtle, fan gör någonting. Oops, nu råkar jag skjuta på ett piggsvin. Nej, det är inget piggsvin. Det är en sån annan. Det är typ en myrslok, vad fan det är. Ja, det här gick inte så jävla bra. Spamma steady shot och springa, eller den bästa taktiken ungefär. Fan, håll upp nu, jävla pölad nacken. Aj! Dör med dig. Som jag sa, jag tror det var i mitt första avsnitt, så får man ju 100% damage om man hoppar. Vet ju alla liksom. Ja. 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 Hon ska vara här nu någonstans. Nere. Nu får vi välja, eller nu får vi hjälpa Alliance lite. Ja, förut var vi hjälpte lite hård och nu får vi hjälpa Alliance. Kan vi sälja lite skit som vi har kanske? Vi kan nog sälja i princip alltihopa. Så där. Och det där var första gången den ska jag spara. I like a friendly face. You have our favor, Pandaren. Oj, nu fick jag många quester. You are welcome among us, Pandaren. Jojo, känner jag bra eller? Tre quester nu. Vi ska hjälpa några sailors, vi ska hämta några supply-grejer och vi ska döda sådana här snubbar. Nice. Börjar man inte döda sådana här? Vi döda 8 stycken. Droppa de här någonting, jag ska bara döda dem. De ska vi bara döda. Förhoppningsvis så finns supplysen här inne. Nice, här var en supply. Där är en till där borta. Tar vi senare. Och här var en injured sailor också. Fan ska vi göra man? Fan hände med? Åh, what? Jag håller i han. Fan är det om? Du, injured sailor, du kommer hit. Nu ska vi springa tillbaks med dig. Kanske kan döda den här på vägen. Springer och skjuter med en arm liksom. Här har ni. Fan ska jag göra med dig? I owe you my life. Nice. Ska vi springa hem den till? Ta dörren här. Vi kan kanske ta supply på vägen. Fint. Har vi dödat tre som är. Hämtat upp två supplies. Och tagit en injured. Där var en till injured. I am out of range. Aimshot in your face! 123. Nice. Går jävligt snabbt att döda om man kör aimshot i början. Tar vi upp dig. Kommer du hit? Hutt, hutt. Det var lite gul när han tog upp dem. Ta och hjälper till att döda den där. Måste vara snäll mot sina medspelare liksom. Eller inte medspelare men med... NPC-gubbar. Här har du! Lägg dig här och må bra. Fan står ni här och gör? Hjälp till mig! Åh, hjälp ju till er så får ni bara stå där och chilla liksom. Och så gör jag allting. Vi tar väl... ta väl och hämta den här som ligger närmast. Kom hit nu. Ta han under armen. Nice. Da-da-da-da-da-da. Hutt, hutt, hutt. Du, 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 du. Av med dig. Ska vi bara hämta några 6 stycken supplies till och
döda 3 styckna tormentors. Här har vi en tormentor. Vi tar och döda dig. Ja, vi tar och döda dig först. Du såg lite argare ut. Jaha, blev det... Ja, det blev både och liksom. Testar att döda dig först. Fan, spring iväg! Custom shot, organ shot, organ shot. Och så organ shot på dig. Vi har tagit alla såna. Ska vi ta upp supplysen. Först tar vi och dödar dig. Aim shot. Tar vi och spammar steady shot samtidigt som vi springer. Om man nu skulle komma. Smash! Hon var lite långt bort för att dra smash på mig. Supplies. Det enda vi behöver nu är 6 stycken till supplies. Kan vi hitta det här tror jag. Fan är supplies här någonstans? En supplies här. Där var en supply. Här var en till. Fint. Kan vi ta dörren här. Jag kan köra direkt så han blir slowad. Ta upp min fjärde supply. Oj, råkade jag klicka lite snabbt. Träd tog vi upp den. Kan vi ta en till supply här borta. Sådär. Aimshot in your face! 125. Boja, död. Måste ha 3 supplies till. Oj, då har de här supplysen bara respawnat. Fint. Så där har vi 6 supplies. Får vi 7 med den här. Oj, klickar lite snabbt igen. Har den här spawnat då? Nej, den har inte spawnat. Fan. Måste vi in igen och hämta någon supply. Kan vi hitta på någon? Kan vi hitta på någon? Här var en. Yes, nice. Tror att vi behöver döda den här då. Så att inte han kommer senare och döda oss. Nice. Då har vi 8 supplies nu. Springer vi tillbaks till Ally-snubbarna. För senare får man ju välja om man ska vara en ärlig eller om man ska vara en hård. För man väljer inte det i början som panda. Så det får man välja lite senare. Det är antagligen därför man hjälper båda sidor. Ta och lämna in den. Ta och lämna in den också. Och en till Jojo. Fick en väst som jag tror är bättre. Yes, 2 mer armor. Fick vi en ny quest. Vi ska döda någon stor jävla snubbe kan jag tänka mig. Vordraka. Nice. Åh jäkla vad stor han var. Fan han är ju elit ju. The Deep Sea Nightmare. Oj, Aisa hjälper oss. Aim shot in your face. Nice. Wow. Hoppsan. Okej. Vi ska alltså springa åt sidan när han höjde sitt vapen. Höjde han sitt vapen där? Deep Sea Rapture. Ah, nice. Wow. Vi köttar väl på. Min turtle tankas som en boss ibland. Åh! Skjuta på oss. Ja, oj, ska jag döda dem här nu? Kör min attack som vi stunnade. Oj, det är lite saker som jag kan hoppa runt på här. Fan, enkelt. Enkelt! Åh, jag hade dock tagit lite skada. Åh, spring till höger. Vi ska inte få dem där på oss. Fan, det här tror jag är den första liksom
low level mobben kan jag säga, som har lite så här mechanics eller som man får göra någonting. Ja, det är så kul. Ba-da-ba-ba-ba. Nej, då är min turtle. Fan. Jävla skit. Hur nu kommer de här snubbar då? Kassiv shot. Kan vi dra på en? Nej. Steady shot. Spring. Kassiv shot man då. Nice. Kan vi få dö på den här jävla muppen då? Aim shot. Oh, bra singspel. Steady shot ner nu då. Du, jag keepar upp så mycket jag går. Oh, hon sagt oss. Snart är nere, han har 480 HP kvar. Och kan vi få av en shoten? Sådär, gå åt sidan. 230 HP. Kan vi få dö på han då? Ja! 90, 44, 20. Yes! Vi fick ner han. Ska ta och ressa min turtle också. Vi står och dansar. Nej, nice. Ska vi låta någonting utav den? Ja, fan, lite linne, Cloud. Kom igen nu, kan vi droppa någonting i alla fall. Sådär, complete quest. Chen-Zi... Oj, nu ska vi ta bort den här skiten. Vi ska ta bort hans thorns. Kolla på dans. Hur fan ska vi ta bort hela den här skiten? Följer jag väl efter Aisa då? Fan, sprang någonstans. Här är det. Hur sjutton kom Gio upp hit?